Plot. Ett. Två. Kör! Och då har vi kvällens kvallopp igång och längst där fram på start har vi 5 stycken varmblod och 20 meter där bakom 4 kallblodiga hästar. Snabbast ut, 5 kick Madrick. Madrick som också strax passerar första 500 meterna gör det på 1.23,9. Och där bakom har vi nummer 6, Piken, nå på 1.33. Pöllinen passerar 1000 meter på 1.23. Och nummer 6 är Spiken NO och Daniel Selin på 1.30. Meter 21,5. Och mindre än 100 meter kvar. Först i mål nummer 3, Persos Merilo och Björn Röcklinger före 5, King Madrick och ett Steps from Heaven. Preliminär tid 1.20,1. Och på väg in mot mål första kallblodiga hästen som är 6, Spiken och Daniel Selin.